Matti Sumari, konstnär och curator för utställningen Patients spel, Patience Game på Malmö konstmuseum i Kungsparken. Utställningsidén började den här stämningen att smyga in i den här övergivna lokalen som blev bara märkligare och märkligare. Desto mer jag tittade runt där som en konstig parallell värld. Och i och med att det var ju övergivet efter kasinot, allting var lämnat som det var, så kändes det som att okej, vi rör ingenting, det får ha sin karaktär och så försöka använda det. Så egentligen hela utgångsidén för utställningen, hela projektet var att vi lägger in konstverk i den här miljön och nästan gömmer dem, placerar dem och så får de interagera med den atmosfären. Det kan man ju se där inne också med hur allt är ihopbyggt, lite så collageaktigt påklistrat efter varandra med olika delar rent arkitektoniskt. Det är många som inte har varit där inne, men alla vet att det är mitt i stan. Så öppna upp de här gömda historierna som ligger begravda där omkring. Verket som heter Relik, som är ett spöke som har kommit in från det gamla klostret som var på platsen 1400-talet, 1500-talet. Och då hade jag kollat upp i arkeologiska utforskningar och dokument. Försökte få fram, men vad har de odlat där? Vad har faktiskt funnits här för så många år sedan? Och då hittade jag att de hade haft sitt apelgård och kolgården och alla andra växter som har en historia och så har kanske kommit till Sverige först genom klostren. Och sen nu är det helt vardagliga grönsaker och örter till oss. Men att de har haft sina vårdare historiskt sett och på platsen. Det är spännande att tänka i och med att just det här klostret har liksom inga spår, ingen ruin som vi kan se. Så det måste liksom också lyftas fram även om det är en osynlig del av historien. Vi har också hittat material och gjort mina skulpturer smält ihop koppar och aluminium och lagt i lite tenn och så får jag den samma blandningen som är något som heter nordiskt guld som är samma metalllegeringen, samma blandningen som våra 10 kronors mynt, som alla våra gyllene mynt. Som ser ju väldigt exklusivt och glänsande ut, men jag lockas av det här mystiska att det finns någonting som är på botten av hierarkin som är till och med bortslängt och dumpat på trottoarerna och bak gatorna. Och samtidigt så har vi det som är högst upp i materialernas hierarki som är kanske alla de här fina bronsstatyerna på stan. Och att jag kan göra de här blandningarna själv och förskjuta vad som är värdefullt och vad som är värdelöst. Jag har ju haft lite den information och inspiration med funna objekt eller hittade material eller övergivna saker som kan berätta om någonting. En av verket med gamla gatubelysningen som är ombyggt till skulptur, men man kan ju förstå att det här har stått i parken tidigare och det har en relation till platsen även om den har fått fötter och klättrat in och säckat ihop och deppat ihop i entrén till huset. Det finns ju där i gömt eller implicit i att förädla saker och material som har haft tidigare liv, men det behöver inte bara handla om recycling och återbruk bara för det. För att då kanske det blir bara platt eller blir bara någon sorts politisk ställningstagande. Även om folk kan ju inspireras så tycker jag att det är intressant. Men att det är ju bara min arbetsmetod som jag har haft sedan hur många år som helst. Och det som också just lockar mig att vilja gräva djupare och
göra ett konstverk utan att veta exakt vad jag vill säga eller vad den själv kommer att säga. För att då är det kanske är helt dött om man redan har alla svar. Men man kanske måste göra ett konkret utforskande med sina verk och kunna komma fram till någonting nytt för sig själv också. Det här är ingen vanlig institutionell museal utställning som hur det brukar se ut i de normala förhållandena. Från ett liksom stort, tungt institution så det känns som att det blir extra spännande att göra det till något helt annat som också kanske nästan går emot att vanligtvis ska ju ett museum skydda och vara så försiktig och bevara alla verk. Så det här är ju verkligen också motsatsen i och med att vissa verk är målade direkt på väggen och tapetklistrade affischer som inte kommer kunna flyttas. Som verkligen inte vanligtvis används i museum. Också så mycket att ta i att förhålla sig till just med slumpen och framgången och misslyckandena som man först tänker på. Kanske inte olycksdrabbat men ändå på något sätt hemsökt och tålamodspatienskrävande plats på ett väldigt märkligt sätt.